Startbilen rullar klart för startlopp 6, V75-2, Järpås verkstad och Thomas Olssons storlopp. Här föreligger inga programförändringar. Vi har 12 ston som är samlade bakom startbilen. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppfältet är V75s andra avdelning. Ganska jämn inledning. Favoriten 3, Fleek Hanover i andra spår. Längre ut nummer 5, Vail. 5, Vail utmanar 3, Fleek Hanover. 3, Fleek Hanover i ledningen med 5, Vail på utsidan. Galopp i starten 9, Rita de Castella. Galopp 3, Fleek Hanover. Då är det nummer 5, Vail som har tagit över ledningen när vi strax går ur den första kurvan. Snabbt fram på utsidan nummer 4, Enjoy My Doll. 4, Enjoy My Doll på väg att ta över från 5, Vail. Framåt först i andra spår då, 6, Quila Tilly. Ledande 4, Enjoy My Doll, har passerat första 500 på kilometertiden 14,1. Leder med 6, Quila Tilly på utsidan. Där bakom följer 5, Vail. Fram i andra utvändigt åter nummer 3, Fleek Hanover. Har bakom sig som tre andra spår nummer 2, Miley. Sedan följer i fjärde utvändigt i kön nummer 10, Sugar Brodda. Femte utvändigt 11, Annette Moon. Allra sist i andra spår 8, Margarita M. Ledande 4, Enjoy My Doll. Passerar 1000 meter där framme i ledningen på 13,1. Ut på slutrundan 4, Enjoy My Doll leder på utsidan 6, Quila Tilly. I rygg på ledaren 5, Vail som 2 i andra spår efter en lucka nummer 3, Fleek Hanover. Vi har som tredje på innerspår nummer 1, Global Tenderness, som nu ser ut att gå ut i andra spår när vi strax ska ut på den sista bort till långsidan nummer 1, Global Tenderness, ut 2 utvändigt. Där bakom i andra spår 2, Miley. 4, Enjoy My Doll i ledningen upp till 1000 meters passeringen. Varvar, eller till 1500 ska det vara, 1500 meter på 13,5. På nummer 4, Enjoy My Doll som är inne i slutsvängen och attackerar ett Global Tenderness via tredje spår. 4, Enjoy My Doll i ledningen, där kommer ett Global Tenderness fram på utsidan bakifrån också via tredje spår, 10, Sugar Brodda. 4, Enjoy My Doll i ledningen, rejält pressad av ett Global Tenderness som ser ut att ha grepp i andra spår här vid upploppets början. Nummer 1, Global Tenderness, har tagit över från 4, Enjoy Doll som försöker att komma tillbaka på innerspår. Gör också så, jag kommer längre ut nummer 12, Party Lane. Party Lane med bästa farten ser ut att koppla grepp här den sista biten. Johan Untersteiner, Party Lane vinner. Say one more round, that's it, it's lights out, can't even speak now, good luck with my number, you didn't really think that we were gonna get down, did you, cause all I want is my bed, now that I'm done with you, I'm gonna get in this cab, so go pay the tab, would you, no I can't wait for you, this night is over, who the hell give me champagne, with sambuca shots, too drunk to fuck. Another night out, no cash, I'm all out, just caught your eye now, you head on over, I got you hook line, tell you to make mine, double with fresh lime, and we do it over. You didn't really think that we were gonna get down, did you? Cause all I want is my bed, now that I'm done with you. I'm gonna get in this cab, so go with the time. Resultat lopp 6, V75-2, Järpås verkstad och Thomas Olssons storlopp. Här segrade nummer 12, Party Lane, Johan Untersteiner.
Två blev ett Global Tenderness, Peter Untersteiner. Tre blev nummer fyra Enjoy My Doll, André Eklund. Ordningsföljd 12-1-4. Segrande Party Lane är uppfödd av Prestera International AB Lund, ägd av Levo AB Lund, tränad och körd av Johan Untersteiner, som vi gratulerar till sin andra seger här på Åby ikväll. Och tillsammans med ägarna hälsar välkommen till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Too drunk to fuck. Johan Untersteiner vinner V75 avdelning 2. Och värdet tar ett ordentligt skutt, för det här var inte allas favorit i det här loppet. Nästan 6 000 kronor efter två avdelningar alltså. När Party Lane, som är efter Celebrity Secret, undan Party Time, som är efter SJs foto. Och Johan väljer att sitta kvar bakom den här stunden. Du måste ha täcket på, säger sponsor, men du avvaktar lite. Ja, hon är lite. Jag bara andra gången ryckte tussarna på henne. Så det är så dumt, man får inte in någon bomull på henne heller efteråt. Så att därför vill jag ta det säkra för det osäkra och inte hoppa av. Berätta om loppet. Ja, det kunde inte bli ett bättre. Bricka 12, det kändes helt iskallt på förhand. Jag tänkte, jag ska verkligen starta. Men jag tänkte, jag kastar mig invändigt så får det bli vad det blir. Och det blev ju riktigt bra. Vad är det för typ av häst? Ja, men ganska okomplicerad häst. Och jag tycker hon blir starkare och starkare. Bara går bättre och bättre. Så att har ett fin utveckling på henne på slutet. Så att det är jättesko att det fungerar så bra. Hur är det att heta Johan Untersteiner just nu? Ja, det är inte så svårt. Grattis. Tack så mycket. Johan Untersteiner vinner här med Party Lane V752. Hjälp oss verkstad. Thomas Olsson, storlopp.